Så knackar du lite försiktigt på liksom sidan av den micken, ride-micken. Du kan lite hårdare. Ja, precis. Och så gör du samma sak med den stacksmicken. Är det jag som är jättedum i huvudet? Nu, du hör ju, jag har varit helt jävla ställd nu. Lyssna och se om vi hittar något schysst ställe. Med musik. Det blir typ därifrån då kanske, eller? Ja. Ja, men vi gör som förra gången. Vi backar några takter och så får du bara lira med, så... Ser vi vad som hände där. Ja, just det, efter det, ja, men vi ska vi lyssna på det filet då? Ja, jag ser också om det filet höll måttet.